Nu är klockan ungefär 10 på kvällen och jag har spelat med pappa i Stora Mellby kyrka. Jag var grymt orolig att jag inte skulle hinna köpa mjölk och då hittade jag den här. En helt bedårande lanthandel med en grym handlare som har öppet klockan 10 på kvällen. Kan det bli bättre? Jag kan lätt rekommendera att komma hit. Men nu kommer det en folkvisa också. Ja, han har pub, han har café, han har allt. Du ska få chokilla och du ska få bullar, du ska få du ska få chokilla och du ska få bullar, du ska få ligga på armen och rulla, du ska få följa med till kinematografen, du ska få följa med till Strömstad på bal. Rajda di da da di dilla di di da, jamda di da da di dam da di di da, jamda di da da di dilla di di, jamda di da da di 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 da. Du ska få sockerte och du ska få lade, du ska få ligga på min stora tjocka mage, du ska få följa med till Strömstad och bade, du ska få bli med på kinemat och bläng. Rajda di da da di dilla di di da, jamda di da da di dam da di di da, jamda di da da di dilla di di, jamda di da da di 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 da. Tack ska du ha! Kanonbra!